Jag tror att alla har en relation till the Kodak moment. Ni vet det här gamla löftet ifrån Kodak. Det ärorika gamla filmföretaget som lovade att de skulle fånga de här livsavgörande ögonblicken för all framtid. Och alla vet nog också hur det gick för Kodak. Att man, man var ju tidigt ute med det digitala. Man hade de första patenten på digitalkameror men man misslyckades med att göra det här till en till en affär. Man förstod inte digitaliseringen. Man, man kunde inte se hur man skulle tjäna pengar på det för man levde ju på att sälja film, man tyckte kvaliteten var för dålig och så vidare. Och allt det här ledde ju till att Kodak fick, fick ansöka om konkursskydd samma dag som Facebook köpte Instagram för en miljard dollar och vi började prata om det Instagram moment istället. Det där är en välkänd historia om hur, hur det kan gå när man inte förstår tekniken. Och det är också en, en, en um, en sorglig historia, tycker jag, på hur det kan gå när man inte förstår varför man finns. För det var ju det det handlade om. Kodak svek ju sitt löfte till oss. Det handlade inte längre om the Kodak moment utan det handlade om att man ville tjäna pengar och bygga en affär. Nu är det ännu sorgligare. Jag menar, jag har en speciell relation till Kodak också för att jag är ju gammal yrkesfotograf. Jag körde egen firma här anställda under sex år tror jag höll på med det där. Så att jag är ju verkligen inbäddad i Kodak och det gör det så fruktansvärt ont i mig att se det som håller på att hända nu. För nu, nu ägnar man sig åt bedräglig verksamhet och, och det känns som att man lite grann också försöker överkompensera att man missar tidigare teknikspår genom att nu hoppa på det här. Bitcoin och blockchainspåret. Jag vet inte om ni kommer ihåg, vi pratade för ett par en idag sen om det här företaget som egentligen tillverkade istema, som lade till blockchain i sitt, i sitt namn och så helt plötsligt så mångdubblades deras börsvärde. Och nu händer samma sak med Kodak. Det nya Kodak nu det är ett, ett relativt litet företag, ett marknadsvärde på 100 miljoner. Men under CES här nu, den, den amerikanska konsumentelektronikmässan så lyckades man tredubbla sitt marknadsvärde i princip genom att man gick ut med två produkter som handlar om Bitcoin och blockchain. Och Det är ju egentligen inte Kodak som tillverkar det här längre utan Kodak är ju bara en paraply, en varumärkes, alltså det är bara varumärket det handlar om som man licensierar ut nu och, och smutsar ner på det fruktansvärdaste sätt. Det ena det är till exempel någonting som man kallar för Cashmaker som är en, en specialdesignad låda. Egentligen är det en Kina köpt låda som ska mina bitcoins och så köper du den för en hög pengar och så finns det då ett, ett kompendium som lovar dig avkastningar och varenda tekniker som tittar på det här säger att det här är ju bara, det här är ju bara sneak oil. Alla som fattar någonting om, om, om bitcoin förstår att den här kalkylen går inte ihop, den här maskinen. Det är bara scam, det är bara bedrägeri alltihopa. Och jag menar namnet cashmaker, alltså en, en sedelpress det säger ju allt om hur fånigt och dåligt det här är. Det andra är att man har fått för sig att man ska kicka igång någonting som, som bygger på, eh, på blockkedjan istället. Där man ska ha en speciell kryptovaluta för att hantera betalningar för upphovsrättsskyddade bilder. Alltså man, man blandar ihop allting här, man kallar det för Kodak Coin och så blandar man ihop en massa av de här nya teknikerna i en ohelig soppa som bara är till för att och låta bra i pressreleaser och boosta marknadsvärdet för, för Kodak, boosta aktievärdet. Och jag blir så jäkla ledsen på detta. Och i det perspektivet så kan jag verkligen högakta gamla, eh, gamla facit. Ni vet de som gjorde räknesnurrorna. För att de försökte ju också hoppa på teknikspåren. De hade en datadivision, de var duktiga på det. Men sen så satte de sig ner och funderade och kom fram till att Nej, men det är inte detta vi vill göra. Vi vill ju ha de här Sigvard Bernadotte designade räknesnurrorna med mekaniska hjul i, som vi älskar. Det är det vi är, det är det vi ska göra. Och kan vi inte göra det längre så lägger vi ner. Och det var ju det man gjorde. Man sålde hela företaget när, när det inte gick liksom längre och sen så la man ner verksamheten. Jag önskar Kodak hade gjort samma sak. Att, att varumärket kan få die with dignity istället för att utsättas för en sån här fruktansvärd process. Och Jag vill koppla tillbaka det till, till alla oss människor och individer också. Att vi inte får glömma bort vår reason to be. Varför finns vi egentligen? och kanske framförallt att vi inte ägnar oss åt att överkompensera våra tidigare misslyckanden. Vi ska lära av dem men vi ska inte tänka, att, oh, nu vi, som gör här, nu missar vi digitaliseringen förra gången nu hoppar vi på blockchain och bitcoin här denna gången istället och så går vi all in på det och så blir allting glorious. Nej det blir inte det. Det blir bara dumt och dåligt och fult, så gör inte det.